Hej och välkomna till en ny video och även en ny serie här på min kanal. Jag kommer ta och gå igenom hela min sminkkollektion, visa er precis alla produkter som jag äger och göra en ganska så tuff rensning. Jag behöver nämligen göra mig av med ganska många produkter för att jag har alldeles för många i min kollektion. Så det kommer bli ett antal videos här på min kanal. Det kommer bli en med foundations, en med bronzer, blush, concealer, ögonskugga, mascaror och så vidare. Och anledningen till att jag har valt att göra så många olika videos är för att de kommer bli alldeles för långa annars. Jag har så många produkter i min kollektion nämligen. Men jag hoppas att du är nyfiken på att se vad det är som jag har. Vilka produkter som kommer få stanna kvar för att jag tycker så otroligt mycket om dem. Vilka som kommer få gå till vänner och även vilka som jag kommer behöva kasta. Så sitt jättegärna kvar, sätt bekvämt och följ med. Då har det blivit dags för en ny kategori och dagens kategori där jag ska rensa produkter, det är ögonskuggor. Både ögonskuggspaletter och singelögonskuggor. Och den här kategorin är mycket värre än vad jag trodde. Lite naivt sett så trodde jag inte att den var så farlig, men jag ser nu framför mig när jag har samlat alla att jag har alldeles för många och jag måste rensa ut. Så jag hoppas ni är nyfikna på att följa med och så bara tänker jag att vi tar och sätter igång helt enkelt. Jag bara startar överst och då den första produkten kommer från ISL, heter så mycket som Couture Palette 5 Color Ready to Wear. Jag tror att det här är nummer 14. Lite osäker, men de ska väl ha olika, ja men, olika såna här paletter. Den här är väldigt neutral. Alla de här skuggorna är skimmer och de är väldigt fina. Men det är just det där med att jag inte helt förstår faktiskt paletter som bara har skimmerskuggor. För att jag tycker att man behöver ha några matta som man kan ha liksom för att skapa mer definition och så. Man kan ha, ja men, i globlinjerna och så till att börja med. Och så kan man jättegärna gå över med skimmer. Men det här är liksom 5 stycken skimmerögonskuggor. Jag tror att jag får ta och göra mig av med den här. Det var en dyr palett, men jag använde den inte alls tyvärr. Jag använde den för att spela in en video för länge sedan på Instagram. Och så har jag inte använt den sedan dess. Så den lägger jag i hejdå-högen, ge till vänner. Essence My Power is Water. Så de har också lite olika paletter, eller de hade i alla fall. Och den här tyckte jag var väldigt fin för att det är en del färger som jag inte har i så många andra paletter. Alltså väldigt härliga blå toner. Och ja, man kan egentligen välja för att gå neutralt om man vill det. Använda de här bruna och lite gulliga. Eller då använda lite mer intensiva blå skuggor. Så är det ett väldigt häftigt glitter. Ett pressat glitter. Och det är ju verkligen glitter som ni kan se. Det är inte alls skimmer utan det kommer glitterkorn. Men de sitter faktiskt bra även utan liksom en så här glitter primer. Så tycker jag att den är fin egentligen. Men det är lite samma sak här. Tragiskt nog så har jag bara använt den här paletten en enda gång och det känns ju väldigt onödigt då att ha den i min kollektion. Det är bättre att jag har färre skuggor som jag får användning för, så att den här ska också ta och ge bort till någon som förhoppningsvis vill ha den. En palett som är ganska ny i min kollektion som nu har fått massa glitter på sig. Ja, det är Bare Minerals och deras Mineralist Sunlit. Samma sak här, de släppte ganska många olika paletter i, jag kommer inte ihåg om det var år 2021 eller 2020, men i alla fall en av deras nyaste paletter. Och ska se hur det var. Jo, jag tror att det var att skimmerskuggorna var väldigt, väldigt fina, men de matta var hemska. Alltså så, den här matta syns inte ens på min hud, inte för 5 öre. Och den här mörkbruna blev väldigt fläckig, det gick inte alls att blanda ut den. Medan skimret var fint, men jag har finare skimmer, så den här får faktiskt också gå. Jag tycker att jag startade ganska bra. Huda Beauty och deras Neon Palette. Ska vi se hur den ser ut. Den har ja, några matta skuggor och sen en hel del roliga skimmer. Jag vet inte om ni kan se det, men de matta här har jag aldrig någonsin använt. Och skimret tror jag egentligen bara att jag har swatchat någon gång, vilket är väldigt tragiskt. De ser fina ut. Det där är mer som någon topper som knappt syns. Det är lite det att skimret är väldigt sådär, men det syns knappt. Det är väl tanken kanske att man bara ska ha det uppe på för att det inte har någon direkt basfärg utan bara ja, en liksom toppfärg, om man ska säga. Det ger liksom en liten hint av till exempel då rosa eller blått eller vitt, men händer liksom inte så mycket annars. Nej, den här får tyvärr också gå just för att den faktiskt tyvärr aldrig någonsin används. Den ser väldigt rolig ut för att det är färg som jag inte har annars, men måste ge bort den. Pixie by Petra och deras Glittery Eye Quad i färgen Gold Lava. De här har också olika glitter, det är pressat glitter.
Men jag tycker ändå att det här glittret också sitter bra, för det är ett krämigt glitter. Och de här är väldigt fina när man liksom, eller när jag känner för att gå in med lite mer festlig sminkning. Kan det vara väldigt fint att toppa med de här. Det är lite samma sak här, de har inte så mycket basfärg. Så att man bör gå in med liksom en del, men till exempel matta skuggor eller en del skuggor som har mer färg i sig, mer pigment, och så bara toppar man med de här då. Så får man en sminkning som verkligen poppar. Kommer behålla den, för den är väldigt fin tycker jag och rolig. Ännu en palett från Huda Beauty, det är deras Nude Light. Samma sak här, hade flera, tre paletter tror jag det var, i den här Nude-kollektionen. Det här syns knappt, men den här har jag faktiskt använt en hel del. Det var en period jag använde den här dagligen till jobbet. För att, alltså skuggorna i sig är väldigt, väldigt fina, men de är också ganska så diskreta. Så man kan köra på de här matta och även kanske lite glitter liksom till vardags tycker jag. Så den här kommer jag behålla, för den är faktiskt riktigt, riktigt fin. Beauty Act har en palett som jag faktiskt inte riktigt vet vad den heter. Namnet står inte på, vad jag kan se i alla fall. Jag är med galen, men ja, jag tror att ni kan hitta den här om ni letar på Kix, för Beauty Act är ju Kix egna märke. Den här är tyvärr väldigt ofta slutsåld, och det är jättetråkigt, för det här är en av de mest perfekta basskuggorna, eller basögonskuggspaletterna skulle jag vilja påstå. Den har liksom då några skimmer här och så fyra stycken matta. Alla är väldigt lättarbetade, krämiga skimmer, sitter riktigt bra under hela dagen och är underbar helt enkelt. Jättefin. Jag har en palett från Catrice. Den här var tyvärr limited edition och det är supertråkigt. Det här var ett släpp i deras advents beauty gift shop, står det. Den heter Mini Eyeshadow Palette Dazzling Pink Collection. Och det här är också en sån här riktigt, riktigt fin palett med basskuggor. Det som är så tråkigt är att den här limited edition inte går att få tag på. Samtidigt var de här skuggorna superfina, så den här är liksom perfekt att resa med. Jag tror att den här hamnar i min kanske hög. Jag ska se lite grann hur många andra sådana här neutrala paletter jag har. Om jag tar allt för många så kommer jag spara den, annars får jag nog ta och göra mig av med den. För att jag kan ju inte tipsa någon annan om den och det är jättetråkigt. Men annars var kvaliteten superbra och paletten i sig var väldigt billig. Och så liksom liten och smidig, så ja, kanske så länge då. Buxom och deras Boss Babe Berry palett. Väldigt fina skuggor här också. Mycket liksom neutralt och varmt. Det är lite samma sak här, jag kanske använt den en gång. Den här. Åh herregud, jag har jättemånga sådana här paletter. Men det är så tråkigt när man inte ens har testat den. Jag måste ge den här åtminstone en till chans. Kanske hellre ska spara den här, för den här går fortfarande att få tag på så vitt jag vet. Och så hellre göra mig av med Catrice. Alltså det som är roligt med den här är att det finns ju många fler skuggor än Catrice-paletten, samtidigt som Catrice är mycket lättare att resa med. Okej, det har varit jättejobbigt. Den här får stanna så länge för den är väldigt fin och så måste jag använda den mer. Jag kan ta en ganska ny palett från Isadora. Det är deras Eyeshadow Quartet i färgen 09 Pearls Allure. Den här är faktiskt fin, men det är samma sak här. Det är liksom fyra stycken skimmer. Och det är väldigt tråkigt. Jag har gjort en sminkning här på YouTube. Jag använde alla fyra och det funkade fint. Det är bara det att jag saknar matta skuggor. Jag tycker att det ger en ännu finare sminkning. Och jag har så många andra paletter så den här faktiskt också ges bort. Så har vi en palett som verkligen har imponerat. Och ja, den har imponerat för mig. Jag blev väldigt förvånad. Den kom från W7. Och det är deras Color Me Buff. Den här paletten ska vara en dupe på, vad heter de? Urban Decay's ena palett. En av deras första paletter är det väl. Och jag tänkte säga, den kan ju absolut inte vara någonting att ha. Men för att vara helt ärlig, som här, alltså de här skuggorna blandas otroligt bra. Det finns flera matta och flera skimmer. Den håller väldigt hög kvalitet men kostar nästan ingenting. Själva förpackningen är väldigt otymplig och stor. Jag kommer inte behålla den för att, som ni ser, väldigt mycket neutralt, jag har flera andra. Men den här måste jag faktiskt nästan tvunga på en vän, för att det är den perfekta neutrala paletten. Så jag vill inte kasta den för att den är så otroligt fin. Och om ni får tag på den här, den säljs bland annat, det blir 7 säljs bland annat på Lyko vet jag. Men om ni får tag på den här så borde ni faktiskt köpa den här, för att kvaliteten är så bra och paletten kostar under 100-lappen. Så det tycker jag i alla fall jag, men jag kommer ta och ge bort den.
Ännu fler plätter från W7. Den här heter Enchanted. Den här tror jag är helt oanvänd. Precis, den är till och med liksom plasten på. Så frågan är ju vad jag ska göra med den här. Antingen så testar jag den eller så kommer jag bara ge bort den. Jag kör bort den här i en tävling. Det hade varit kul. Så den lägger jag åt sidan. Har också W7 och Wild Eyes. Samma sak här. Den är också helt oanvänd. Kanske får ta och ge bort den också. Den hade varit kul. Liten palett från Revidar med deras Mineral Quattro Eyeshadow i färgen N1W Chocolate Shade. Så det är chokladfärger, 4 stycken. Här är det 3 matt och en som är... Jag trodde att de skimmer, men den är faktiskt relativt matt. Egentligen är det bra kvalitet. Men jag hade önskat en mer poppande skimmer, så jag kommer ta och ge bort den här också. Annars så har Revidar helt otroligt bra både smink och hudvård. Vi kan ta Colourpop och det är Star Wars Mandalorian palette. Den här är ny i min kollektion och jättefin. Allting blandar väldigt bra, lite roliga skuggor. Det är kul att ha lite grönt och så. Den här kommer jag spara. Lite unika färger. Hiccup släppte en kollektion som heter Eyeshadow Palette Vibrant Nudes Volume 1. Kommer kanske fler snart. Jättefin kvalitet, en del super härliga, speciellt den där glitterskuggor. Den är också väldigt härlig. Går att göra flera fina sminkningar, det är liksom några lite kallare toner och flera varmare som jag typiskt faller för. Jättefin kvalitet jag kommer behålla. Så har vi också en ny palett för mig, det är Barry M och deras Midnight Scene Baked Eyeshadow Palette. Den här har jag nyligen gjort en video med och då gick jag lite crazy på massa blått glitter. Den här har ju väldigt många fina neutral också och jag tror att jag ska spara den här för att det kan vara kul att gå in med lite annat. Dels så har jag till exempel lite så många paletter som har svarta skuggor. Den här har en svart, eller typ den är nog lite mer blåsvart förresten. Men den här har ändå en del unika färger, liksom glitterblå som jag inte har. Och de var väldigt lättarbetade, så den här tar jag faktiskt och behåller. För att det var lite roliga skuggor i paletten. Ytterligare en palett från Buxom, det är deras samarbete med Ash K. Holm som är någon influencer. Den här är också jättefin, har dels så där roligt blått och lila plus många neutrala färger. Var också superbra kvalitet på den här, så den kommer jag ta och spara. Använda den. BH Cosmetics och deras Beautiful in Barcelona. Den här tror jag du inte. Oj, nej, jag har faktiskt aldrig använt den här. Jag ser att jag swatchat en skugga och det är det. Gud vad hemskt. Den ser ju egentligen jättefin ut. Men när den är så här fint, alltså så lite använt, så tänker jag att jag hellre får ta och ge bort den faktiskt. För det finns som sagt en gräns för hur mycket jag kan ha. Den här kommer också från BH Cosmetics och det är deras Summer in Saint-Tropez. Som har väldigt färgglada skuggor. Också helt oanvänd, herregud. Jag förstår inte ens hur jag kan ha missat det här. Oj, oj, oj. Okej, jag måste se lite grann hur många färgglada paletter jag har. Annars så borde jag nästan ge bort den här. För att precis helt orörd och många härliga färgglada skuggor. Nej, jag tar och ger bort den här. Men helt oanvänd, så att den här möjligheten också faktiskt tar och tävlar ut till någon lycklig vinnare. Vi har Juvia's Place och deras The Saharian Chew Palette. Jättefina skuggor. Helt otroligt stora är de här. Jättehärliga duochrome skuggor och en del matta som blandar som jättefint. Kommer behålla den här för att den också har en del så här superunika skuggor. Om jag lyckas swatcha den här. Jag vet inte om ni ser det överhuvudtaget i kamera. Det känns som det är lite dåligt fokus. Men den här är super fin i alla fall. Väldigt så här intensiv, ljust blå metalliskt. Ja, i verkligheten är den i alla fall toppen. Kommer hålla den. Kan gå vidare till ytterligare en palett från BH Cosmetics, deras Desert Oasis. Det här är liksom en palett som jag i alla fall fått intrycket av att det inte bara är en ögonskuggspalett utan att det är väldigt många highlighters här. 2 stycken stora bruna som man kan liksom välja om man vill ha dem som bronzer eller då ögonskuggor. Och så många fina här också, men används tyvärr inte. Ska ta och ge bort den.
Urban Decay och deras Born to Run. Den här är väldigt fin för att den här har verkligen alla skuggor man kan tänkas vilja ha, tycker jag. Många matta fina. Sen har vi olika skimmer i liksom grönt, guld, brunt, blått, svart, grått, lila. Det här är en helt perfekt palett egentligen. Alltså, har man den här så behöver man egentligen inte en enda annan palett. Jag skulle nästan vilja påstå för att den har, ja, men i stort sett alla färger man kan önska sig. Kommer definitivt palla den. Jag tycker att ni borde spana in. Burry M och deras Sweet Caramel. Ska vi se. Här har väl jag använt en gång. Var egentligen väldigt fin, men jag tror att jag ska ta och göra mig av med den. För att jag kan inte använda så här många paletter. Jag måste vara ärlig med mig själv. Morphe och deras 9U Catch the Sun. Den här är rolig för att den har liksom bara, ja, eller bara med en massa olika gula ögonskuggor. Den kommer jag nog behålla för att den är så pass unik i min kollektion. Det är lite kul att vara gul ibland som en liten påskkyckling. Så också 9M Melon Pop från Morphe. Jag får mig också hade väldigt unika skuggor, precis. För med tanke på att jag har så många ögonskuggor, som ni kanske sett nu, så ser jag väldigt mycket efter unika. Okej att jag använder väldigt mycket neutralt, men jag kan liksom inte ha 50 stycken neutrala ögonskuggor heller. Utan jag vill gärna ha några som liksom har de här mer poppande, metalliska gröna, en fin persikoglitter. Så jag tar och behåller den här också. Berry M och deras Berry It All. Ska vi se om jag får upp den här. Den här var inte jätteförtjust i tyvärr. Så den här får också ta och gå. Inte en favorit från märket. Vi har Berry M och deras Nude and Neutral Subtle. Den här var mycket finare. Åh herregud vad svårt. Kanske behåller den här. Nej. Eller? Jo, okej. Okay. Ja, nej. Nej, jag har allt för många och den här ser jag faktiskt påminner om en annan palett. Den här får jag också ta och ge bort. Jag måste verkligen skärpa mig. Jag använder inte ens en massa paletter så det måste liksom finnas gränser. Colourpop och deras I Think I Love You. Den här tror jag tyvärr inte går att få tag i längre. Annars är den helt otroligt fin. Men just eftersom den är så svår att få tag på så tror jag att jag måste låta den gå. Men superbra kvalitet, verkligen. Jag har Colourpop och deras Good Sport som jag köpte för att den har väldigt unika färger. Den tror jag fortfarande att jag ska behålla. Och så får jag bara se till att använda de här unika färgerna då. Ja, lite så. Den får vara kvar för att det är en rolig palett. Nästa palett från Colourpop, tror kanske till min sista, den heter Sweet Talk. Den här kommer jag nog behålla, för att den här är så otroligt fin. Det pressade skimret är väl den skugga som jag liksom inte är super imponerad över. Den skulle man liksom behöva sätta med någonting för att få den att sitta ordentligt. Men annars så är allting väldigt fint. Jag älskar så här lite mer rosa toner, så den kommer jag ta och behålla. Så har vi från Tarte deras Love, Trust and Fairdust. Den här är faktiskt jättefin. Samma sak här att den här paletten är lite otymplig men väldigt vacker. Ska vi se om jag får upp den här. Också jättefina skimmer faktiskt. Plus att den i mitten kan man använda som en highlighter. Bra blandning mellan liksom matta och skimmer. Men används allt för lite så den ska jag försöka ge bort. Hoppas att någon vill ha den. Natasha Denona, deras Tropic Palette. Den här finns inte, det är jättetråkigt. Den här är vacker. Alltså ser de här färgerna. Den här påminner faktiskt om deras nyaste släpp tycker jag. För att det är väldigt mycket pastellfärger och en del roliga glitter. Ska ta och använda den här mer, men ja, det är tråkigt som sagt att den här stora finns inte längre. Så att jag kan inte riktigt liksom tipsa om den. Men den är unik så den får vara kvar. Men Natasha Denona älskar jag. Frågan är, vi kan ta och fortsätta med några fler paletter från Natasha Denona. Det här är Glam Palette. Alltså den här är underbar. Ja, egentligen så skulle jag inte behöva så många fler neutrala paletter. För att den här är lite samma sak. Den har många fina matta, jättemånga härliga skimmer, krämigt, bra kvalitet, blandat som en dröm. Kommer garanterat behålla den. En av mina favoritpaletter. Jag har också deras Sunrise Palette.
väldigt, väldigt fin om man vill ha lite mer varma skuggor och lite kanske rosa lila. Måste ta och använda den mer. Annars ska jag ta behålla den. Kommer inte göra mig av med Natasha Denona, kan erkänna. Så har vi några minipaletter från Market. Det här är deras Mini Love. Som har lite så här lila rosa. Super, super söt. Den får stanna kvar. Natasha Denona och deras Mini Metropolis Palette. Här är väl en av de nyaste miniversionerna. Den här har faktiskt inte lika bra kvalitet som de andra. Det känns ju supertråkigt att göra sig av med en palett. Samtidigt så tror jag att jag har den här gröna som var den jag föll för i andra paletter. Nej, okej. Okay, jag älskar Natasha Denona så jag kan inte göra mig av med den här än. Men skulle jag göra mig av med en palett från märket så skulle jag tyvärr den här. För att kvaliteten på skuggorna är överlag helt otroligt bra. Verkligen hög kvalitet. Men det är någonting med den här som gör att den inte riktigt... Den var inte riktigt lika intensiv och härlig och krämig som de andra. Det här är min favorit i Mini, deras Mini Gold. Jag vet inte om den ser så mycket ut för omvärlden så här i kamera. Men jag älskar de här olivtonade, liksom olivfärgade skuggorna, de är gröna. Jag använder den här förut jättemycket. Den är helt, helt underbar. Jag älskar den, kommer verkligen hålla den som sagt. Så har vi deras Mini Retro. Väldigt söt, lite rosa och även lite grönt. Egentligen lite, ja, jag är lite osäker på den här kombinationen med de rosa och de gröna. Men jag brukar antingen liksom ta den här i globlinjen och sen så de gröna bara. Eller så tar jag den i globlinjen och så de här rosa. Det är inte så ofta jag går in med alla fem som jag brukar göra i de andra paletterna. Men bra kvalitet, söt palett. Och det är ju som sagt Natasha Denona. Har också deras Mini Sendo Palette. Ja. Många fina skuggor. Det är väl kanske lite överdrivet att jag har så himla många paletter. Men jag älskar märket och jag älskar hennes paletter. Så den här kommer jag också behålla. Sen så har vi en palett som ska vara en lite av en dupe. Så som jag har förstått det. Den kommer från Catrice. Och det är deras 5 in a Box Mini Eyeshadow Palette. I färgen 020 Soft Rose Look. Jag tyckte inte alls den här hade samma kvalitet. Jag förstår lite att man kan önska att liksom försöka göra en dupe. Men jag kan ge bort den här, heter det. Kan du prata? Så en annan liten minipalett här från Elf. Som heter så mycket som Cream and Sugar, i alla fall färgen. Vad heter paletten då? Ja, lite osäker på vad den här paletten heter, men ja, det är en av deras minipaletter i alla fall som då har två stycken matta skuggor och två skimmer. Den här är så, så, så fin. Så den här kommer jag verkligen behålla. Superbra kvalitet, bra pris, den borde ni testa. Ytterligare en väldigt bra produkt kommer från Essence, och det är deras The Nude Edition Eyeshadow Palette. Det här kostar absolut inte mycket alls, men har helt perfekta neutrala skuggor. Det är ju nu som sagt som jag börjar inse hur många neutrala paletter jag har. Men jag tror att jag ska behålla den här. För att här är det bra storlek på skuggorna. Bra storlek på förpackningen. Ja, jättehärlig kvalitet. Får stanna så länge i alla fall. Och en palett från NARS. Som heter Uninhibited Eyeshadow Palette. Ska vi se hur den här ser ut på insidan. Ja, alltså väldigt fin palett. Jag har egentligen ingenting negativt att säga, men jag använder den inte. Så det var väl kanske inte bästa köpet, även om jag verkligen dras till de här skimmerskuggorna. Jag har lite lust att ha ens testat den här liksom. Nej, jag ska försöka inte röra den allt för mycket, utan hellre bara ta och ge bort den faktiskt. Så har vi en riktig lyxprodukt från Chantecaille. Alltså bara se på den här förpackningen, så otroligt vacker. Den heter Hummingbird Eye Quartet Warm. Den har fyra stycken skuggor här. Så nu börjar jag se som sagt att jag har många, många liknande skuggor. Den här påminner om väldigt många andra. Men den här var dyr och den är så otroligt vacker. Så jag kommer kvar den åtminstone för, liksom, för priset och för att den är så fin att se på. Så den får spara. Den får vara liksom lite just därför. Ska vi se vad annars jag har. Jag har en del från Makeup Mecca. Deras Nudelicious. Den här var jättefin vet jag.
Verkligen underbara färger. Men jag har så himla många neutrala, så den här ska jag ta och ge bort. Också deras Tasty Peach. Egentligen superfin den också, men har för många, ska ta och ge bort den. Tror att det är min sista palett från dem, som heter Signature Full Face Palette. Den här är väl kanske egentligen lite fel, för att det här är ju då liksom, ja men, en palett egentligen till hela kroppen. Både då, ja men, bronzer, highlighter, blush, setting powder, eller man ska sätta ögonskuggsbasen, och sen neutrala skuggor. Men jag tänker att jag heller kan få ge bort den här också. Sen så har jag från Bare Minerals deras Gen Nude Rose Eyeshadow Palette. Här för mig var väldigt bra kvalitet i alla fall. Men jag har bara använt den här en gång. Och tycker väl kanske egentligen inte att det är en palett som gör mig superinspirerad. Så jag tror att jag ska ta bort den också. Så har jag två paletter från Marc Jacobs. Den här heter 840 Electric. Det som är så tråkigt med de här är... Alltså gud, ser så fin förpackning. Det, de här försvinner så ofta. Så liksom... Jag köpte den här från USA och så kunde jag inte ens hitta den i Sverige, och sen så sålde den slut på nolltid. Men de här skuggorna är riktigt, riktigt vackra. Förpackningen är också otroligt vacker. Jag kan inte tipsa någon annan om den, så det är supertråkigt. Men jag vill behålla den ändå. Den här är osäker på. Den här kanske går att få tag på, den som heter 790 Fantasin, men osäker. Som sagt, de kommer med nya paletter så himla ofta, vilket är supertråkigt. Men en lyxig palett kommer behålla den. Jag vet förresten inte riktigt vad som har hänt med Marc Jacobs bjuder kommer på. Jag har älskat deras smink, men jag har hört att det är någonting med märket. Jag vet inte om det ska läggas ner helt eller om det kommer slås ihop med något annat. Men det är någonting struligt med märket tyvärr. Bobbi Brown, deras Luxe Metal Rose Eye Shadow Palette. Väldigt, väldigt fina skuggor. Det här är ju det som är så otroligt svårt. Den här är väldigt, väldigt vacker, som sagt. Alltså så fin att se på. Men jag får ta och göra mig av med det här. För att, som sagt, ni ser hur många paletter jag har. Jag kan inte använda alla, det är helt omöjligt. Charlotte Tilbury, den här är helt ny. Det är deras Luxury Palette of Pearls i färgen Celestial Pearl. Också bara skimmer, lite tråkigt som sagt. Men så lyxig och fin. Ska jag bara ta och använda den mer. Kommer inte göra mig av med det här. Det är min nyaste ögonskugga, tror jag. Tom Ford och deras Eye Color Quad är färgen 04 Honeymoon. Jättedyr grip. Ja, väldigt lyxig produkt. Som är allt för lite använt. Jag har använt den några gånger, men ja, ni kan ju se att man ser fortfarande liksom trycket är väldigt bra, för att den är för lite använd. Måste använda den mer, helt enkelt. Men det är inte så ofta som jag använder så här lyxprodukter här på min kanal. Jag vet inte om det är någonting ni skulle önska. Om ni vill se mig använda mer lyxsmink så som Tom Ford och Chanel och liknande, så kan ni se till, för att jag har många sådana märken också. Eller om ni föredrar lite mer budget och liksom mellanpris, så ska jag absolut fixa det. Vi har By Terry och deras Terribly Paris. Ja, fin palett liksom. Har verkligen ingenting negativt att säga om den. Förutom det att jag har allt för många liknande, så därför får den tyvärr gå, även om förpackningen är världens vackraste, tycker jag. Jag blir så glad att få se den liksom. Så har vi en palett som kommer från Dose of Colors, som är ett samarbete med Desi and Katie, och så heter den Friendcation. Den här hörde jag skulle vara helt otroligt vacker, att de här liksom skimmerskuggorna skulle liksom vara väldigt unika. Men jag tror inte att jag använt det. Jag tror att jag har swatchat dem liksom. Några av skuggorna, inte ens alla. Men inte mer än så. Jag ser att de är jättemetalliska och krämiga. Så jag får väl försöka använda den här. Men sen så tror jag att själva paletten inte ens går att få tag i längre. Men när jag köpte den, som var några år sedan tyvärr, så var den här jättestor på YouTube. Det var så många som älskade den här. Så därför var jag tvungen att köpa den själv. Kommer behålla den, för jag måste i alla fall använda den. Nästa palett kommer från Pat McGrath. Och den heter så mycket som Mothership 8 Divine Rose 2. Och det är också väldigt, väldigt unika skuggor som är liksom till och med en trichrome. Den här ser kanske grön ut, eller den ser grön ut i vissa ljus. Och i andra ljus så, jag vet inte om jag gör det här bara för det, men i andra ljus så ser den rosa ut. Så den är väldigt, väldigt häftig. Ja, precis, den ser lila ut i vissa ljus liksom, och så går den från grön och så. Lite gullig. De har i alla fall väldigt unika skuggor här. Måste se till att använda den här mer. Jag har varit jättedålig på det.
För de är ju faktiskt väldigt, väldigt fina. Det enda jag har märkt är att jag måste ha en bra ögonskuggsbas under, för annars så sitter de lite dåligt på mig. Och det är jättetråkigt med tanke på att de här är dyra. De kostar väl 1500-1600 kronor styck någonting. Men jag tycker ändå att den är väldigt vacker och jag har faktiskt köpt ännu en palett med från märket, kan jag erkänna. Så ja, lyxig, härlig, kommer definitivt på den. Har en liten palett här från Rouen, ska vi se. Den heter så mycket som Eyeshadow Palette 1111. Ja, de har några olika, det här i alla fall 1111. Som är fyra stycken skimmer. Han var en riktig dyr grip som inte, jag förstod inte riktigt mig på den, för att alla sa att den här var så himla fin. Men jag får den knappt att fungera. Det är lite så här. Ja, jag tycker inte att det är någon bra kvalitet fast den är så dyr. Jag hade liksom förväntat mig en hel del mer när det är det här priset. Jag vet liksom inte riktigt. Ja, det vill liksom inte dyka upp så som jag önskar att det skulle dyka upp, utan de känns liksom torra, de här skuggorna. Vilket är jättetråkigt. Det är liksom, jag får produkt på mina fingrar, men det är nästan ingenting som vill komma över till min hand. Samtidigt så betalade jag ganska mycket för den, och jag tror den är lite så här svårarbetad. Jag får lust att behålla den faktiskt och bara försöka komma på ett trix för hur man får den här att prestera så bra som möjligt. Och så får den vara kvar i min kollektion så länge i alla fall. Har några paletter från Anastasia. Vi har Carly Bible. Den tycker jag är jättefin. Väldigt många roliga skuggor. Till exempel den här är väldigt unik för mig. Ja, det är fler som är unika i min kollektion helt enkelt. Och Anastasia har väldigt bra kvalitet på sina ögonskuggor. Och så tycker jag att den här förpackningen är söt. Den kommer jag behålla. Vi har den klassiska paletten Soft Glam från märket. Också en riktigt perfekt neutral palett som också har några fina rosa skuggor. Kommer ta och spara den här. Så har vi Amreezy som har ännu fler skuggor. Den ursprungliga har väl 12 eller någonting. Nej, vänta. Är det 14 och så den här 16 istället? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ja, den här 16 om man har 14. Så kanske är. Den här är också jätterolig, jag har inte den allt för lite, måste ta och leka mer med den. För den har liksom vissa så här superhärliga, det här är pressat glitter, men väldigt fint, det är liksom brunt och rosa. Som liksom är som en liten topper liksom. Jag vet inte alls om den dyker upp, den har varit lite fläckigt. Men i alla fall, alltså väldigt vackra, måste absolut leka mer med dem. Sen så har jag jättemånga paletter som jag satt ihop själv. Det var en period på YouTube där alla, men det kändes som det, jag satt ihop sina egna paletter. Så man köpte liksom en tom palett och så köpte man singelskuggor. Själva fodralet då är från MAC. Skuggorna är från massa olika märken. Både MAC, Anastasia. Ja, vad heter de? Det är ett annat märke som tror jag har gått i konkurs nu. Så att, ja, flera stycken olika helt enkelt. Och den här är väl relativt nöjd med den här sammansättningen, även om nästan ingen av dem här är användare. Jag vet inte om ni kan se det, de är helt orörda, men det är just för att jag kan inte använda den här i en video och sen rekommendera den till någon annan, för att jag orkar inte ta ut skuggan och se märket och var de kommer ifrån. Jag vet inte knappt om de finns kvar, plus att jag tror att de flesta föredrar att köpa färdiga paletter, för de här skuggorna kostar liksom 100 kronor styck, vilket gör att en sån här palett blir jättedyr, liksom dyrare än mina dyraste paletter. Så att jag kommer behålla den här, men ja, kommer väl inte rekommendera den här till någon annan liksom. Men jag ska ändå visa mina paletter som jag satt ihop själv, så kan ni få se lite mer. Har en annan här. Oj. Ja, alltså det är ju väldigt fina skuggor liksom, men jag har ju verkligen inte använt dem, så det är så pinsamt. De här passar inte riktigt in i den här paletten heller. Jag får ta och se liksom vad jag kan göra, om jag kanske ska göra mig av med några av de här singelskuggorna som inte är riktigt lika roliga. Till exempel senapsgul tror jag inte jag använder så ofta, men annars så måste jag ta och använda mina paletter. Det är så tragiskt att jag har lagt ner en massa pengar och sedan inte använt dem. Här ser jag att de här gör mig egentligen jätteomotiverade och oinspirerade. Däremot så vill jag behålla den här blushen från Nabla, men så kommer jag kanske ta och kasta dem där faktiskt. Ja, visst, det är bra att ha någon matt bas. Får se om jag inte bara kan ta, ska vi se, jag har ganska många sådana här, så jag tror jag ska ta och göra mig av med en hel del.
Och så försöker liksom kombinera dem lite roligare. Här gjorde jag en palett. Det hade liksom en blush som var ganska så sval. Och så satte jag ihop några ögonskuggor som jag tänkte skulle passa ihop fint. Sen har jag faktiskt rest med. Och då blev det liksom en väldigt helhetlig fin sminkning ändå. Så den här, den får jag kvar också. Men det är väl lite det jag borde göra med fler. För jag har ganska många sådana små paletter. Precis, här tror jag att jag gjorde lite samma sak, ja. Det liksom, ja, körde på en blush och sen några skuggor som jag tänkte var fina ihop. Ska se hur den här ser ut. Ja, Makeup Geek var det, just det, de hade ju superbra skuggor, men de har ju försvunnit nu. Här har jag också en hel del skuggor, men de här ser faktiskt inte så jätteroliga ut. Här tror jag att jag kommer ta och kasta ganska många av de här skuggorna. Det kan jag se med en gång att flera här som liksom har gått sönder, som jag har pressat igen, som inte alls är roliga. Den här ser jättetråkig ut. Så jag tror att jag kommer ta och göra mig av med väldigt många av de här skuggorna faktiskt. Och så kan jag hellre liksom flytta över lite grann och se till att ha kvar en liksom sån här stor palett. Men göra mig av med några av de andra. Det här tror jag är Mary Lou Luminizer fast mini. Som jag liksom bara har plockat ut. Så såna här paletter är ju roliga för att man kan ju bara plocka ut dem. Och så kan man liksom mixa så som man känner för den dagen. Och sen så kan man resa med paletterna. Så ja, man kan tänka så här, ja, men idag vill jag ha lite brunt neutralt, idag vill jag ha blått, och så bara klipper man liksom ihop det. Jag har en jättestor palett, vilket gör att jag blir bara förvirrad egentligen. Jag använder inte alls det här. Den här kan jag ta bort. Jag ser flera här färger som inte alls ger mig särskilt motiverad. Den var väldigt härlig. Guld. Ja, som sagt, många såna här paletter. Det tråkiga är ju det att jag inte kan riktigt kan ta och rekommendera dem till någon, eftersom att jag inte kommer ihåg liksom vart jag köpt dem. På många av dem så står det inte ens någonting på, eller inte vad jag ser i alla fall. Jag har väl själv kanske klistrat på någon klisterlapp här liksom, på, så att det är lite därför. Ja, det var väldigt kul. Jag tyckte egentligen att det var ganska smart tanke att man kan sätta ihop sina egna paletter. Men jag har inte alls rört de här. Här har vi två blush också. Så jag har mest lagt ner en väldigt massa pengar på de här, men utan att använda dem. Det är ju faktiskt ganska så tråkigt, måste jag erkänna. De är väldigt fina på när jag swatchar. Nu är jag kladdig på hela min arm. Men det var många fina bruna. Så att borde väl kanske ta och använda de här mer till vardags. Men inte så mycket när jag sminkar mig framför kameran helt enkelt. Ja. Som sagt här. Nästan alla är orörda. Så tråkigt. Ser jättefina ut. Många liksom unika färger. Som man kan få sin sminkning att poppa lite mer med. Så jag får väl bara ta och skärpa mig istället för att ha liksom paletter för liksom, ja, över 1000 kronor styck som jag aldrig använder, så borde jag ta använda dem. Så jag hittade faktiskt några fler paletter här. Har några paletter här som är helt oanvända. Sigma och deras Ivy Eyeshadow Palette ser helt otroligt vacker ut. Som sagt, kommer jag definitivt spara den eftersom att den är oanvänd. Jag har från Linda Hallberg deras Enchanted Mistress. Den här är använd, men jag har använt den för lite. Och de här färgerna är så otroligt fina, så den här ska jag leka mer med. Behålla den. Har en glitterpalett från Barry M. Ja, Glitter Cream Palette heter den. Ser väldigt fin ut, men jag tror faktiskt att jag ska ta och ge bort den här, för att jag har så mycket roligt glitter redan. Så har vi två stycken paletter från Colourpop som också ser superfina ut. Det är deras Extra Toppings Pressed Powder Palette. Och så är det deras Triple Scoop, tror jag det står. Tror det? Ja, Triple Scoop, också Pressed Powder Palette. Så en som är lite mer, ja, men, en varm och naturlig liksom, med lite orange och brunt. Och så en som är mer rosa. Kommer definitivt på den här. De är som sagt då nya båda två. Så har jag också från Zoeva deras Caramel Melange. Väldigt fin egentligen, men kommer ta och göra mig av med den också. Jag hade alla tre i den här chokladserien, eller vad det hette. Men som sagt så har jag faktiskt tagit och gett bort de andra två, och nu ska jag ge bort den sista. Sigma och deras Cream de Couture har jättefina, liksom, ja, jättefina färgglada skuggor här. Men samma sak här, kommer ta och ge bort. För att jag tänker att någon annan kan få mer användning för dem, för att de är ju väldigt fina, men inte riktigt för mig. Jag tror att det är mina paletter. Kan vara att jag har några fler. Jag vet att jag har beställt några fler. Men resten blir singelskuggor. Ska ta och visa dem. Då har vi från MAC. Deras
Perplexing i färgen. Den här heter då Shade Shifter Duochrome Eyeshadow. Den här kom väl i julkollektionen tror jag var. Och den ser helt otroligt vacker ut. Jag har fortfarande inte använt den på ögonen. Men den är så krämig och liksom intensiv. Såklart måste jag använda den. Borde ha gjort det tidigare, men den får jag falla kvar. NYX och deras Prismatic Shadows är för en Golden Peach. Oven ska jag såklart använda den. Så har jag från ELF deras Creamy Eyeshadow. Vet inte om det här har någon färg. Natural Glow. Hade inte så bra kvalitet tyvärr, så den här kommer jag ta och göra mig av med. Så har vi från Maybelline och deras Color Tattoo 24 Hour. Så har vi, den ena är i färgen Frontrunner och den andra är i färgen Socialite. De här var ju väldigt kända, i alla fall i typ USA och så, för att de skulle vara krämiga och fina. Och det är de faktiskt. Intensiva och härliga. Det är typiska skuggor som jag använt mycket liksom till vardags, för att det är väldigt fina. Ja, men ganska så neutrala färger, även om det är kräm så kommer man liksom undan med den. Den här har tyvärr börjat torka ut. Kan jag se, så att den här ger mig av med. Den använder jag inte lika mycket heller. Men den här som är lite mer kopparfärgad kommer jag absolut behålla. Så får jag bara se till att skärpa mig som sagt och använda den mer. Sen så har vi från Bare M deras Euphoric Metallic Cream Eyeshadow i färgen Honored. Den här har jag väl aldrig använt, jag har swatchat den. Den här är liksom, och det är så konstig kvalitet. Den är jättemjuk. Nu fick jag hur mycket som helst på mig, men världens krämigaste skugga. Den här måste jag definitivt ta och leka mer med. Ta och skärpa mig lite grann innan den torkar ut. Den som jag har testat innan, den är i färgen Charged. Den är väldigt fin, så här röd metallisk, krämig, jätterolig. Ja, väldigt fin. Ta och behåller dem. Ta och använder dem för att poppa mina sminkningar. Så har jag från H&M deras egna märke. Den här heter då Cream Fusion Eye Color i färgen Heart to Heart. I en period så använde jag den här ganska mycket. Nu tror jag väl egentligen att den här börjar göra sitt. Den är lite för neutral nästan, så jag kommer ta och kasta den. Krämskuggor torkar ju tyvärr ut också fortare än puderskuggor, så där behöver man kanske vara lite obs. Jag har två från Charlotte Tilbury. Nej, det har jag. Fast vart är den andra? Ska vi se. Två från Charlotte Tilbury. De här heter så mycket som Eyes to Mesmerize för en Champagne och Rose Gold. Super, super vackra. Roséguld som sagt. Och då champagne. Förut använde de här dagligen. Nu har jag nästan glömt bort det. Jättetråkigt. Ska ta och ställa fram dem i min sån här. Kom ihåg att använda hög liksom. Iconic London har en som heter Chrome Flash iPod Spellbound. Den här är jag lite osäker på faktiskt. Precis, just det. Nu kommer jag ihåg att den är mycket, mycket mer flytande än vad jag trodde. Väldigt, väldigt metallisk. Den är ju lite häftig. Man kan ju liksom använda den på sin syns och kamera. Som en eyeshadow topper kanske. Okej, jag borde använda den här, men precis, jag borde behålla den här. Men kom ihåg att använda den skulle jag säga. Typ använda den liksom, ja men, för att liksom typ mitten av ögat för att få den att poppa lite mer, eller liksom innersta kroken av ögat eller någonting. Tre skuggor från Annabelle Minerals. Det här är deras Mineral Eyeshadow Fine Ice Cream, Candy och Cinnamon. De här är fina, men jag använder dem inte tillräckligt ofta, så jag tänker att jag bara ska ta ge bort ja, tre av dem helt enkelt. Sen kan jag gå på någon flytande. Vi har ELF och deras Liquid Glitter Eyeshadow i färgen Flirty Birdy. Älskar den här, den var så helt otroligt fin. Jag har också en video när jag använder den tillsammans med deras lilla kvartett. Kommer definitivt behålla den. Så har vi från Lottie London deras Eyefall Metallic. Den här, jag är ganska säker på att den har torkat ut. Jag kan i alla fall inte minnas sist jag använde den, så den tycker jag att jag ger bort. Har en nyhet, i alla fall för mig.
Barrow M, det här är för sig deras Metallic Liquid Eyeliner. Men ja, jag tar och använder den här uppe. Jag tar och pratar om den i min kategori för ögon. Och jag kommer ta och behålla den. Undrar om den här är blå. Det ser lite så ut. Ecstatic är färgen. Men jag ska absolut ta och testa det. Andra produkter är Rare Beauty. Och deras Liquid Eyeshadow är färgen Nearly Natural. Väldigt fin. Väldigt neutral. Ja, kommer behålla den. Så är jag från Nabla. Deras Lost in Paradise Liquid Eyeshadow. Den här var också jättefin. Var väl en stund sedan jag använde den. Men ja, metallisk och vacker. Jag tror att den torkar in ganska så jämnt och fint. Jag blir lite osäker när jag har så himla många. Ja, nej. Jag tror faktiskt att jag tar och gör mig av med den här för att flytande blir dålig så fort. Jag får hellre försöka prioritera de som jag redan har. Pixie har en flytande i färgen Copper. Eyelift Max heter den förresten. Väldigt, väldigt fin. Kopparfärgad. Borde definitivt använda den här oftare. Men den är i alla fall ny så den kan ju inte ha... Eller den bör i alla fall inte ha torkat ut. Men det är lite så här rolig konsistens. För att den här är liksom... Den är inte flytande, den är inte heller matt. Men ja, jag tycker inte att den blandar ut så fint. Det faller inte på min hand. Nej, jag tar gärna av med den här. Nu ska jag vara hård och duktig. Den får försvinna helt enkelt. Jag har från Hermes Beauty. Så har vi deras Eye Polish i färgen Embrace. Fin färg, men sitter dåligt på mig. Den verkligen glider av mina ögonlock. Så den får tyvärr gå. Från Makeup Mecca så har vi deras Shadowless Macarons i färgen Chocolate. Den här för mig var väldigt fin. Jag har bara testat den en gång. Men en väldigt bra så här, brun skugga. Alltså det är smidigt om man bara... Alltså resa med liksom ha en färg. Däremot så blir jag inte superinspirerad egentligen när jag ser den. Den är lite så där. Jag har så många. Jag kanske tar av kvar den för att den är lätt att ta med sig. Men... Eller? Nej. Jag tror att jag ska ta och ge den här till en kompis också som vill ha en brun färg. Den får försvinna. Jag har från MAC så har jag deras Dazzle Shadow Extreme i färgen Joy the Glitz. Den här tror jag inte heller att jag använt. Jag har swatchat den och den såg så otroligt cool ut. Verkligen så här unik färg. Måste se till att använda den någon gång. Kommer behålla den. Jag har också deras Extra Dimension Eyeshadow i färgen Smoky Mauve. Egentligen väldigt fin, men inte så ofta som jag använder en sån här lila skugga. Så den här får faktiskt ta och gå. Sen så har vi min mest använda ögonskugga. Det är också deras Extra Dimension Eyeshadow med färgen Sweet Heat. Här har tyvärr locket lossnat. Men den här använder jag i stort sett varje dag. Jag har till och med hit pan, alltså gått i botten. Det händer ju nästan aldrig. Den här är den perfekta, krämiga... Lite så här champagne, koppar, aktiga bruna som bara liksom smälter som en dröm. Sitter jättebra hela dagen. Ger ändå ett neutralt resultat. Så jag tycker att den som sagt passar väldigt fint på jobbet. Om man bara vill ha någonting som liksom lyfter ens blick och så. Kommer garanterat på den här. Som sagt min absoluta favorit. Så har jag 6 stycken flytande skuggor från Makeup Mecca. Som heter Liquid Eyeshadow. Ja, jag vet inte om jag orkar säga namnen på alla. Jag kanske kan göra det lite fort. In bold, deeply, prenup, wifey, the och romantic mauve. Så det är 3 stycken matta och 3 stycken skimmer. Och de här skuggorna tycker jag egentligen är väldigt fina. Men jag tänker att det blir för mycket om jag behåller allihopa. Så jag tror att jag kommer ta och behålla mina favoriter. Och då får det bli de som är metalliska och som är lite mer koppar och liksom skimmer. Dessa 2. Och även den som är lite mer röd. Och så tror jag den här ljusa är fin att ha liksom i globlinjen. Men så får den här ljusaste glittret och även den bruna få gå. För att det är färger som jag inte riktigt liksom går för. Så har jag även 3 stycken liquid eyeshadows från Kevin Aucoin.
De här har jag knappt använt. Jag vet faktiskt inte om jag använt dem en enda gång. Så det är väldigt tråkigt. Tänker att jag får ta och testa dem. Men åtminstone en gång. Får bara hoppas, satsa på att de liksom inte har torkat ut. Det är ju det som är lite problemet. Att de lätt kan göra det. Den här ljusaste förresten, den får gå. Den var supertråkig. Såg jag nu när jag swatchade den på min arm. Så frågan, jag har ju så många liknande skuggor egentligen. Och tomt här, tomt om plats. Men jag tror att den här mörka glittret får stanna. Och så ska jag se hur den här röda är också. Den här var i alla fall lite unik. Ja, eller? Nej, den röda får gå. Jag tar bara och behåller den bruna metalliska faktiskt. Sen så har jag från Fenty Beauty. Så här är deras Diamond Bomb All Over Diamond Veil. I färgen Fenty Glow. Det här är faktiskt osäker på om det ens är en ögonskugga. Eller om det är att jag har liksom lagt den bland ögonskugga. För att jag inte riktigt har fått användning för den. Den här tycker jag liksom inte händer så mycket. Heller när man använder den. Den är väldigt, väldigt diskret. Inte tillräckligt rolig för att behålla. Så den får ta och försvinna. Så har jag en massa, ska vi se här, jag har den här från Makeup Mecca som heter Foil Me Eyeshadow för en Fateless. Den här var inte tillräckligt bra kvalitet för att jag skulle få användning för den, så att den får ta och gå för jag har inte använt den alls. Ska se, jag har en som kommer från Holika Holika. Ja, nej, inte så bra kvalitet, den får också försvinna. Så har vi en massa från Colourpop här, ska vi se. Fall 6 stycken olika singelskuggor här. Alla är ju deras Super Shock Shadow med färgen Blitzen som är väldigt röd. Glisten, Ice Dream, Set to Sun, Vela och Light Up. Så det är frågan om jag ska behålla alla de här. Jag har inga rena fingrar att swatcha med heller. Den här vet jag är väldigt unik, men nej, den här får gå, ska jag säga. De torkar ju ut för de här också. För det är liksom en blandning mellan krämögonskugga och en puderskugga, ska man kunna säga. Den får också ta och gå. Får se om jag kommer behålla någon av dem faktiskt. Den här är helt oväntad tror jag. Det är väldigt tråkig. Den är väldigt unik, men inte riktigt en färg som jag går för. Så det är lika bra att jag bara gör mig av med de här när jag ändå inte använder dem liksom. Det är ju tråkigt att de bara ligger och samla damm liksom. Och så gå. Så får vi se om vi håller någon överhuvudtaget. Det är det. Det känns som att de här har börjat torka ut också faktiskt. Vilket är superdumt. Nej, okej. Okay. Alla får gå. Har inte så många kvar, ska vi se. Två stycken från Chanel. Deras, vad heter de här då? Ombre Premier Cream Eyeshadow i färgen 804 Centillions och 804 Patin Bronze. Jag förväntar mig faktiskt mer om här om jag ska vara helt ärlig. Det är inte riktigt lika bra kvalitet som jag trodde för att vara Chanel. Chanel brukar annars vara super bra. Men de är ganska nya och har nästan liksom torkat ut. Det gick faktiskt väldigt fort. Och så är de nästan lite för neutrala. Den där tror jag i alla fall får gå. Så får vi se om jag kan spara den här ena kanske. Jag tror att jag kommer spara den som då heter 804 Centillions. Och så får den andra faktiskt ta och gå. Vilket är jättetråkigt. Chanel är ju superdyrt. Men så kan det vara. Jag har fyra stycken från Hourglass. Det är deras Scattered Light i färgen Reflect. Som är jättefin champagne glitter. Vi har Molten. Som är lite mer lila glitter. Knappt använt. Ray, som jag tror är lite mer brun glitter. Och sen så har vi också Foil, som är väldigt så här guldglitter. De här är helt underbara, kommer behålla alla fyra faktiskt. Och så mina tre sista ögonskuggor. Tarte och deras Chrome Paint Shadow Pot i färgen Frosé och Top Yacht. Frosé är helt underbar, så här, ja men rosa, guld, duochrome. Älskar den. Kommer verkligen behålla den. En av mina favoriter.
Och sen så har jag den här som jag trodde skulle vara lika krämig, men som, ja, den är inte fullt så krämig, men den är fortfarande väldigt, väldigt intensiv, som ni kanske kan se. Så jo, den kommer jag också behålla. Så ska vi se hur nummer 3 ser ut då. Nummer 3 heter Wild at Heart. Undrar om den här som är mer... Precis, det här är mer glitter. Och glitter använder inte jag så ofta. Den är för fin. Ja, nej, den här får faktiskt gå. Den från, sista från Tarte får jag bara ta och göra mig av med. Ska vi se. Oj, oj. Jag har från Palina, så har jag också ett gäng skuggor. Frågan om jag ska visa er alla. Det är egentligen så många olika. Alla ser underbara ut. Jag har bara använt 2 av dem, vet jag. Och då var det jättebra kvalitet. Så jag tror faktiskt att jag ska behålla allihop. Och så får jag försöka ta och använda dem. Kanske använda dem i någon video här också, så att ni får se dem på. Så ja, de får vara kvar så länge i alla fall. Och så det sista som jag tänkte visa er, det är mina olika pennor till ögonen och lite så här eyeliners och sånt. Till exempel så har jag från Lumene, så har jag deras, ska vi se vad den här heter då? Nordic Stick Longwear Eyeshadow Stick. Den här tror jag typ aldrig att jag har använt. Är väl liksom fin i och för sig. Ganska, jo den här var väldigt fin, så okej, den får stanna kvar så länge. Sen så har jag en liquid liner från H&M. Den är för gammal, så därför får den ta och gå. Jag tror tyvärr att det är den samma med den här. Precis, får också gå. Jag har från Nude Sticks. Så har jag deras Magnetic Luminous Eye Color i färgen Gilt. Jättefin guld. Ska ta och använda den mer. Ytterligare från H&M. Som ser väldigt fin ut, men jag tror att den här egentligen börjar bli lite gammal än, fast den känns väldigt krämig. Så har en väldigt där, intensiv koppar. Men jag tror att den faktiskt får gå. Här hade jag en annan färg. Jag vet inte ens om den var säljs längre. Det är det som också är lite tråkigt. Nej, den får gå. Det var inte riktigt min färg. Så har jag från By Terry. Den här ser också superfin ut. Den här var jättekrämig. Den ska jag absolut behålla. Så har vi en eyeliner från The Balm. Tänk att den faktiskt får gå. Makeup Store har en jättefin grön metallisk eyeliner. Tänk att den får vara kvar. Urban Decay älskar jag, så bra kvalitet. Deras 24/7 eye pencil i 4 olika färger. Tänker jag kvar dem också. Här hade vi ytterligare en från Makeup Store. Som också var lite cool, lite så här olivmetallisk. Den får vara kvar. Har vi en svart penna från H&M, väldigt krämig. Får vara kvar den också. Här har Maybelline. Tänker att den får gå för den är så gammal. Så Eva. Vad fin, den får vara kvar. Det var ytterligare från Urban Decay. NYX. Jättekrämig och fin. Kommer behålla den. Så har jag en från Isadora som är en sån inliner. Stämmer, men den här är för gammal så den ska jag ta och göra mig av med. Jag har faktiskt en liknande som är bättre. Och den kommer från Swede. Och är deras Bright Satin Coal Eyeliner. Jättefin att ha liksom i undre ögonvrån. Hur heter den? Våglinjen. Så har vi från Lord & Barry. Den kändes torr, den gör mig av med. Så har jag väl 3 stycken till svarta här. Så jag får inte riktigt användning för den. Kix får gå. Jag har från Isadora. Det är också en sån här inliner som skulle liksom sitta jättebra i liksom våtlinjen. Ska ta och testa den lite mer, även om jag får att det inte var helt perfekt. Och så har jag en liquid från ASOS. Använder egentligen aldrig den, så den får också gå faktiskt. Så, då har jag rensat lite grann här, så ska vi se vad det är som jag faktiskt ska göra mig av med. Jag har några paletter här då som jag tänker att jag ska tävla ut.
Hoppas att någon har lust att vinna de här. För de är helt oanvända och väldigt fina egentligen tycker jag. Det är därför som jag har köpt dem. Men jag får bara inte användning för dem. Så de kommer jag lägga åt sidan i sin egna lilla hög. Och sen så kan vi se vad jag har för produkter som jag ska kasta. Det är ganska många ska vi se här. Så har vi en hel hög här med produkter. Jag har lagt in en liten låda så länge. Och även då den här paletten med mina egna skuggor. Så själva förpackningen väljer jag nog att behålla. Men skuggorna som är i kommer jag ta och kasta. Största anledningen till att jag kastar det här för att liksom repetera, det är ju för att det här är gammalt. Så det är ingen vits i att ge bort det här, utan det får hellre bara hamna i soporna liksom med en gång. Så ska vi se på ännu fler saker som jag tänker ta och göra mig av med, men som får gå till vänner och familj och liknande. Stor hög, så jag får nästan bara ta och göra så här, tror jag. Där. Det måste väl ändå räknas som godkänt. Jag ska inte räkna singelskuggorna, men jag ska jättefort räkna antal paletter som jag gör mig av med. 28 stycken paletter gör jag mig av med. Det tycker jag faktiskt är väldigt bra. Det är egentligen alldeles för många paletter. Man börjar väl kanske inte ens äga så många paletter. Så ska vi se hur många det är som jag väljer att behålla och vilket antal jag kommer upp i där. Här har jag en väldigt fin förvaring som jag har köpt på Coco Panda. Kan vara att det är slutsålt nu tyvärr, men den här tycker jag om att lägga mina singelögonskuggor i och kanske mindre paletter om det får plats. Så jag tänker använda det till att bara få plats med så mycket som möjligt här helt enkelt. Där någonting. Då har vi den full, så får jag se om jag kommer ta och ändra på någonting. Men jag har sorterat lite efter märken, så att ska se här. Här i har jag till exempel Tarte, Berry M, MAC. Här har jag mina lyxskuggor från Chanel, Hourglass, Charlotte Tilbury. Så har vi liksom krämskuggor och paletter från Natasha Denona. Några fler små paletter. Så att den här känner jag mig faktiskt väldigt nöjd med. Så ska vi se på resten också. Jag tänker att den här kan få fungera som förvaring till mina eyeliners, mina olika pennor. Få plats hur enkelt som helst. Så jag har ytterligare lite förvaring här där jag ska ta och fylla ännu fler paletter helt enkelt. Det här blir faktiskt helt perfekt tycker jag. Får jag plats med några små paletter här och så större paletter här från Anastasia och Natasha Denona plus Pat McGrath. Perfekt. Så är min sista förvaring här. Ska försöka få plats med de sista paletterna helt enkelt. Så får vi se hur det går. Okej, kanske inte helt perfekt, den här paletten är så himla stor och hög. Men annars så passar ju faktiskt allting in här riktigt bra. Här har vi lite mindre paletter och mina större paletter. Det som kvarstår, det ska jag visa er alldeles strax.
Ja, det som är kvar då, det är mina såna här paletter som jag satt ihop själv. De här ska jag ta och gå igenom ytterligare några gånger, verkligen ta liksom swatcha alla skuggor och se om jag ändå kan göra mig av med några av skuggorna åtminstone. Och sen då som sagt skärpa mig och försöka använda de här mer, för att det är väldigt tråkigt att jag har så många som bara liksom ligger och samlar damm. Så jag har ju faktiskt några fler paletter här som ja, jag ska ta en sista rensning av. Och sen så har jag också några paletter, jag ser på glömmorna från Linda Hallberg. Plats i förpackningen, men så har jag några produkter som jag inte använt än som sagt, som jag liksom har här ja, på sidan helt enkelt, och det är för att jag ska komma ihåg att använda de här, spela in lite härliga med YouTube-filmer, kanske någon reel på Instagram eller liknande, så att jag har liksom ytterligare några produkter här. Men då har jag i alla fall klarat att rensa upp i allting, allting får plats i stort sett i alla fall i mina sån här organiserare, och jag har gjort mig av med riktigt många, så jag känner mig super super nöjd, och jag hoppas att ni har tyckt om att se på den här rensa videon och att vi syns igen senare. Hejdå!